Det är jag som Olivia och det var jag som krossade Jimmy i anbrottning. Ni lyssnar på Maxstyrka Radio. Maxstyrka Radio. Varmt välkomna till Maxstyrka Radio avsnitt 78. Ja, idag är det varmare än förra gången. Mm. Det är plus. Ja, det är det. Plus. Ja, och ingen snö. Nej. Vi har ju med oss en gäst idag också. Mm. Live. Med här. Stora armar. Med stora armar. Här inne i din studio som är ett vardagsrum. Dagen ja. Till lära. Så det Precis. Kan vara lite eko och sånt. Ja. Jag har med måttbandet med mig, men det är stora armar. Ja. Välkommen till Maxstyrka Radio. Live Tack. Kör vi ju. Mm. Så, det sa jag. Ja, det sa du. Mm. Välkommen. Tack. Och du heter och är? Olivia Wolfsson och jag tränar armbrytning. Ja. Mm. Och det här är alltså Jimmy Tryvall slaktaren då. Och Andreas slaktaren. Ja, det är alltså hon som, när hon var 14 år så krossade hon Jimmy Tryvall i armbrytning. Och Tryvall var 105 kilo tjock, någonting. Nej, inte då. Då vägde hon bara 101,3. Tyst med dig, det har aldrig vägt så lite. Jo, tyst med dig. Ja, men sen så var ju hon 14 då med. Ja. Inga meriter då. Nej, inte då. Nej. Jag har ju andra sidan utnämnt mig till Sveriges sämsta armbrytare. Ja, det håller jag med om. Ja. Men vad hände ett år senare? Ja, ett år senare när du hade tjuvövat gymträning. Inte kört en enda armbrytning. Ingen armbrytarrelaterat. För hon har tränat fast jag har blivit starkare givetvis. Ja, något sinnes. Och sen var jag inte trött efter 2 timmars sönderslitande heller. Det här är en värre bortförklaring än vad jag brukar ha. Du kan berätta själv hur det var. Ja, du var ju faktiskt för ett år senare där. Ja, du. Men precis. Du får ju fortfarande styrk. Tyst med. Och du har kört typ 75 gånger nu. Ja, 68. Nej, ja. Det har jag inte. Andreas sa efter sitt första pass att ni där nere sa att han var mycket bättre första gången han var med än första gången jag var med. Ja, stämmer detta? Det sa Andreas där nere. Det stämmer, ja. Han hade ju mer kontroll. Men du är starkare. Aha, in your face. Vem tror du hade mer kontroll? Vem tror du hade vunnit? För vi ska ju köra uppe på Fintensfestivalen. Ja. Vem tror du vinner mellan han och mig? Jag är skitstark kastteknik. Han är tjock och klen och kanske bättre teknik. Nej, jag tror att du vinner. Gott. Ja, vi får se det. Fast du har stora armar du. Stora armar har jag. Men nu, jag tänkte på det, den här, vi har ju alltid, eller vi har börjat nu med en liten en grej nu. Som heter Tryvall testar när han testar snusersättning. Aha. Ska vi köra den nu med en gång tycker du? Nej. Varför? För att jag har en inredan ersättning. Är det en ny snus du har inne nu? Ja. Okej, okay, men du får suga lite på den då. Tack. Så kör vi den sen då. Mm-hmm. Får vi se vad det är. Vi stoppar under din läpp. Ja, du har inte funderat ut någonting. Jo, det har jag. Men du vill ju sutta på den lite. Vad har du funderat ut då? Ja, det får vi se sen. Jag kan säga sen. Det är... Tryvall testa måttband sen i alla fall. Det är en sak som är klar. Vi ska mäta lite armar idag, ja. Mm. Underarmar och överarmar. Ja. Men i det här fallet är det framförallt underarmar. Du mäter. Hon är ju ändå armbryterska. Mm. Grova armar. Ja. Ska du upp till vallkvalet sen? Nej, det ska jag inte. Varför inte? För att jag har inget att göra där. Jo, det är klart. Vi ska jobba. Fast vi inte andra heller. Precis. Men om vi köter lite från början nu då. Du är 17 i januari. Ja. Och 16 år nu. Mm, när började du? Ja, men då var hon faktiskt 15 första gången jag mötte henne. Så bara... Nej, hon hade inte fyllt 15 då. Jo, för det var på sommaren. Eller våren. Vår sommar var det. Andreas sa att hon fortfarande var 14. Men det kan hon inte ha varit ju med. Det var ju sommaren och det var hon exakt var 14, år efter. Tyst med dig. Nej, hon var 15, tyst. Tyst med dig. Ja, okej, skitsamma. 15 år. Tyst med dig. I alla fall, när började du? Hur kom du in på armbrytning? Jag började när jag var 13 år, va? Mm. Så 2013. Och ja, det tog ett år från att jag testade första gången till att jag faktiskt började. Och det var väl Andreas fel. Inte mitt då, alltså? Utan Oskarsson. Ja, det är ordföranden. Mm. Men är ni släkt på något sätt? Nej. Nej. För det, han har ju ändå sina söner där. Ja, bonussöner. Ja, ja okej. Okay. Men varför började du då? Hade du en fallenhet för det? Eller för att jag tycker att det är kul att mäta styrka i olika sporter. Ja. Så jag har provat på det mesta och armbrottning fastnade för. Mm. Vilka fler grejer håller du på med då? Brottning rörde på med ett tag. Ja.
Du ska köra en brottningsmatch med Andreas sen? Nej. Definitivt inte. Kasta runt den lite och så. Med min rygg, ja. Ja, men det, men det är ju... Ja, men hon kastar väl inte med din rygg, hon kastar med hela dig. Ja. Det är ju skitbra. Ryggen, kan jag lägga den åt sidan då så länge? Ja. Nej. Och du gnäller ju på den då. Tyst med dig. Det är inget med det. Har du några meriter inom brottningen? Nej. Bara 3 SM-guld. Mm. Hon tävlar ju aldrig, sa vi. Nej, så. Men armbrytning nu, du har fått lite meriter. Yes, lite. Mm. Det är 3 SM-silver och 1 SM-brons. Mm. Det är bra. Dåligt. Mm. Men du tävlar i samma, eller hur gammal är Elin Janheim? Hon är 14 nu, va? Ja, hon är lite yngre där. Mm, jag tror hon är 1 eller 2 år yngre. Ja. Men hon är mycket lättare än vad jag är. Ja, okej. Okay. Men annars kör ni samma juniorklass, ja. Så att säga. Ja. Har du mött henne någon gång? Nej. Aldrig sparrat heller? Nej. Nej. Det måste ni göra någon gång. Ja, ja, någon gång. Det är ju ganska, det är ju grannen nästan här, eller? Ja. Ja, det är inte långt. Nej. Vad är det, 100 mil någonting? Ja, typ. Mm. Ja. Men är det några andra stornamn du har fått lyckas att sparra mot någon gång? Eller tävlat mot? Nej, jag tror inte. Nej. Nej. Inte Fia eller Heil och sånt där? Nej. Det vore ju fränt att göra det. Ja, det var det. Jag... Andreas Johansson har ju mött. Andreas Johansson. Stornamn så här. Inte Max Lukas ansikte utåt. Nej, okej. Ja. Nej, för jag skrev ju en dum grej till Fia då. Om det finns ett anbrytarbord någon gång och vi är på samma plats, så ska jag utmana henne. Var det dumt gjort av mig? Det kan vara kul. Ja. Men du har nog inget hänt där. Nej. Det är nu i Stockholm så kommer hon vara med säkert. Ja. Ja. Så då blir det anbrytning mot Fia Reis. Ja. Och då undrar om Heidi kommer. Nej, det tror jag. Fast hon är skadad fortfarande. Ja, hon har ju slutat nu. Hon har slutat. Jag tror inte att hon kommer köra mer. Nej. Mm. Jag ska känna på alla. I anbrytning alltså. Mm. Ja, jag hoppas jag att det är så du har tänkt. Jaha. Och nu har du kört i, vad blir det då? I 2 år. 3,5. 3,5. Mm. Vilken viktklass har du? Det var... SM minus 70, annars så plus 60. Ja. Det var ett snällt sätt att fråga mig som vägen. Ja, men nu vi har så kraftsport andrytning, då skiter mig. Nej, men det är faktiskt okej att fråga. Ja. Nej. Hade det varit någon som inte tävlar i kraftsport så hade det varit så här, en smäll. Ja. Men vi frågar allt liksom, bicepsmått, magomfång, ja. Ålder, allt. Ja, precis. Ja. Ja. Diverse åkommor. Och ja, laster. Ja. Ja. Men du går i skolan nu. Ja. Vilket program går du? Jag går restaurang och livsmedel på gymnasiet. Du ska bli kock sen då? Ja. Gött. Yes. Du, vi har en jättefin plats i köket här. Ja, tänk på det sen. Ja. Ja, men det är ju praktiskt. Mm. Med 16, då håller du på med första året nu. Ja. Är det kul? Ja. Andreas gillar mat också. Fast jag gör också. Ja. Ass mycket mat. Ja. Mycket sås. Ja. Vilken är favoritsåsen att tillaga då? Kan du reda eller slå en riktig hemmagjord bearnaise? Ja, det tror jag. Alltså. Men favoritsåsen att äta eller så till, det är ju vinsås. Mm. Rödvinsås? Ja. Alkoholfiska tillägg, så vi mäter 118. Ja, ja. Ja, men den kokas ju liksom bort. Ja, okej. Okay. Så det är ju okej. Ja. Jag har hört att all alkohol aldrig kan kokas bort helt. Jag frågar, hon går ju sån här, ja, kock. Jag tror nog det är sant, att det inte kokas bort helt. Ja, fast det är ju inte så att man blir full. Nej, men favoritsås att göra då? Vinsjösås var godast. Ja. Och att göra är roligast. Svår fråga. Säkert en sjösås då. Jag gillar att göra brunsås. Brunsås. Pulver då eller? Nej, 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 nej. Inget pulver här. Det är på riktigt. Äkta grädde och mycket grädde. Gärna lite mycket grädde. Det är gräddsås, ingen brunsås. Ja, men gräddsås som är brun. Ja, brunfärgad gräddsås. Ja. Lite soja och bara grädde. Ja, åh vad gott. Ja, det är så gott. Ja. Men alltså, då får du rätt bra koll på hur du käkar såna här med då, så kaloriintag och sånt här med. Vet du hur mycket du tröjer per dag? Inte exakt. Men ungefär? Mer än Andreas? Nej. Men jag säger inte nej. Nej, 1500 kanske. 1200. Det är ju jättelite. Ja, det vet jag. Men vad fan håller du på med? Du ska äta mer. Du som håller på med kraftsport och grejer, du måste ju äta mer. Nej, äta lite. Ja. Ja, det ser man.
Jag äter inte så lite. Det är typ min frukost. Man ser inte det på armomfånget. Alltså äter lite det? Ja, det ser ut som att hon bara kört gainer och sådär ser hårt hela sitt liv. Vansinniga armar där. Ja, det blir spännande att mäta det sen. Vad tror vi? Underarmar? Ja, mer än. Kolla, här står det. Redan på 10 cm står det mer än Andreas. Tyst med dig. Då har du skrivit fel på det. Ja, okej, 15, förlåt. Hur ofta mäter du armarna då? Aldrig. Jo då. Jag mätte dem en gång på 3 år. Ja, vad var det då? Det kommer jag inte ihåg. Jo, klart. Det var 2013. Så. Och då mätte du? Det vet jag inte. Ja, men på ungefär. Nej. Jag har faktiskt ingen aning. Men jag vet att du kör på gym också. Ja. Vad har du gjort i de 3 stora då? Bänkpress, knäböj, marklyft. Aldrig gjort. Ja, men. Jag har inte gjort någon. Mer än Andreas. Men, har du varit på henne med nu? Ja, nej. Nej, det är inget jag tränar. Men någonting. Biceps curl. 15. Fast ja. Jag gör ju inte hela vägen ner. Nej, ja, det har ju inte du någon användning för i sporten. Nej, sporting, så jag gör ju bara halvvägs. Ja. Så många tycker att kolla hon fuskar. Ja. Men då kan du bara säga håll käft med en som har SM lite. Om någon tjafsar så går man inte halvbyta bordet istället. Precis. Men hur brukar du få köra mycket halvbyte i skolan och så med eller? Nej, inte längre. Men förr var det jämnt eller? Nej, spör man rätt killar va? Så var det tyst. Det var så? Ja då. Men då gjorde du på ett vanligt sånt här bord då? Ja, sittandes. Ja. Men det gillar inte armbyte att göra egentligen. Nej. Det är jättedåligt. Ja. Och när jag har varit nere nu så jag har fått själv varje gång jag har varit nere ju. Att då när jag har armbågen i bordet. Man ska hålla i den pinnen så. Ja, men det är också jämnt. De är jämnt och petar upp min arm jämnt. Jag liksom står så här och de bara petar mitt under fight så bara de petar upp, du vet så här. Ja. Jag bara, ja, förlåt. Ja. Men sen så är det så, jag frågar så här, men vad är anledningen till det? Då var det skaderisk. För att då kommer man i fel vinkel. Alltså om jag håller armen rakt och sen där så kommer jag fel. Men om jag håller upp den så blir det. Ja, du följer ju med kroppen. Jaha, man följer med. Ja, ja. Så egentligen borde jag vara asgrym med mina kilon som jag har i kroppen. Precis. För jag fick ju konstatera att jag håller ju fel redan i början. Negativ vinkel sa jag. Ja. Och jag bara, aha, så jag måste ju få upp min hand redan där. För jag står ju typ så här i en start bara och klar, färdig, jag kör. Det är ju jättefel. Ja, du är så dum. Nej, men jag har ju aldrig kört liksom för att vara stark här. Det har ju ingen nytta av i strongman. Jag behöver ju bara vara stark liksom. Men vad vägde han? Det var ju, vad hette han? Erik hette han eller så? Ja. Han som var nere. Som liksom är en av de bättre i Sverige. Hans handled, när man såg det, han var ju inte stor annars. Och vad går han i minus 80? Eller minus, jo minus 88. 80 någonting, ja. Och hans handled var ju dubbelt vad normala människors handled är. Aha. Alltså då tänker man, men det finns ju inga muskler här. Nej, det är bara senare och skit. Nej. Men tydligen så går det att få dem breda och stora med. Om inte han du har fan lite bredare handled än vad vi har. Jaha. Ganska mycket. Det är ju sinnes. Titta, jag är ju små jävla juniorflick. Usch. Ja, det kan jag inte säga det heller. Nej. Vilka äckliga handled du har, Jimmy. Ja. Usch. Kolla, så här smal är jag. Ser du? Mm. Det här det är så bra radio nu när du tittar och pekar så. Ja. Ja. Men jag tycker vi mäter med en gång. Ja, men det gör vi. Jag går runt. Går runt bordet här. Vi sitter vid ett matbord. Nej, ett tekabord. Ett tekabord. Vi tar handleden första gången. Ja. Nu ska vi se. Handleden tar jag först. 17 får vi det. Andreas, du hade 16,5. Hur snabbt det gick. Jag hade 17,5. Nu ska vi se. Nu ska vi ta underarmen här då. På tjockaste stället här. Eller tjockaste, lite vad ska jag säga, bredaste. Spänner sig in i helvete nu, eller? 121, aj, jag hade fel. Hur stora tror du de är? Jag är inte så stora. Större än Andreas. 29. Ja, 29 underarmar. Det är ditt bicepsmått. Vad snackar de om 29 bicepsmått? 29 underarm. Mm. Nu ser jag biceps här. Mm. Nu ser jag. Är det där tror du som det är spännande eller? Ja. Jävlar vilka armar du har. 34. Överarm. Nej, det är inte dåliga. Handled 17. Mm. Och 29. Underarm. Ja, och 34 biceps. Var det? Ja, stämmer. Mm. Det var inte dåligt. Större Andreas. Ja, precis. Ja, starkare med. Ja. Nätt och jämnt.
Jag tänkte på det här när vi körde. Vi har testat en ny övning när man håller i en rem och kör så här. Mm. Och den var jag ju mycket starkare i. Det var det enda du tyckte var roligt den träningen. Ja, du har inte chans. Men jag hörde ju att hon gav sig den. Nej, det hörde du inte alls. Men hon tog i så att hon blev helt röd i ansiktet och så bara drog jag. Alltså, vi behöver ju inte ta i. Nej, men vad är det för bra med den övningen? Alltså, vilken rörelse är den bra i? Eller så? Är det liksom en armbrytarspecifik övning där? Alltså, det blir ju som biceps curls typ. Ja. Fast det blir vid bordet. Men har man nytta av det? För att man drar ju inte med armarna så, utan man drar med ryggen har jag läst, eller läst, säger, har jag hört av er. Man drar med latsen, säger ni. Nej, men det kan man absolut inte göra. Ja, men det är hur fan drar man med latsen i den övningen? Va? Inte i den övningen. Eller i alltså när du drar så drar du liksom bakåt. Jaha, som en enhandsrodd typ. Ja. Så jag ska köra mycket enhandsrodd. Ja, man kan ju köra med båda också, men... Ja. Jag undrar egentligen ingenting, utan jag vill bara säga att jag vann. Ja. Kan man vinna i den övningen? Ja. Jo, men det gick. Men han Andreas som är tränaren där nere, han vann ju inte över. Nej. Men är det någon som tar honom överhuvudtaget där nere? I något? Får man handleden så finns det någon. För han är sån där, nu kör vi det här, ja visst. Mm. Så ska jag leka ut dig lite så här. Man var redan där, aha, tack. Aha, vad ska jag göra då? Gör lite som du vill, så ska vi se till att du blir trött så här. Och så står man och tar i allt man kan, alla möjliga vinklar. Och han bara, tänker man, gött, nu har jag övertaget här. Och så bara flinar lite och vrider tillbaks handlingen. Bara, ha, hej med dig. Ja, är det helt sinnessjukt. Vad heter han, den unga killen där med, som är 15? Adam. Ja, det var klara färdiga skrammel, sa det. Fan hände. Men sen så när jag tog i så jag höll på och... ploppa ut ögonen. Ja, lite så. Ja. Ja, men alltså det var helt vansinnigt. Och han höll ju bara stenhårt. Och så låste han mig så. Mm. Sen sa han, men jag tar i, ska du veta. Och så poker face. Ja, men han är ju sån... psykiskt. Ja, men han är ju sån riktigt stenansikte. Ja, men sen tänkte jag på det här också. För när jag blir trött så lägger jag och börjar skratta. Ja, var enda gång. Ja, men då säger du så här, men det är bara psykiskt. Du är bara trött psykiskt och jag ska inte låta bli... Eller så här, jag ska inte... Du får ändå ta ut. Ja, men vadå psykiskt? Hur tränar man upp det då? Nej, det är... man får plåga det va? Det är samma sak som att du tränar musklerna på gymmet. Så får du ju träna psyket också. Ja. Så du ska börja ta i lite nu alltså? Jaha. Nej, men vadå? Träna psyket? Ja, men jag hade också, jag var också sån när jag började. Ja. Men alltså, står man där och mobbas och liksom du blir, får spö av mig då så tränar du ju psyket. För jag märker det, en bra övning som man kan träna upp det där på lite, det är ju hammer curl. Mm. När det tar stopp där nere så bara fortsätter man åt hej. För den är ju sån, för det kan ju inte något gå åt helvete. Du bara, alltså i sån här, den ställningen, jag tror det heter så här prayer, vad fan det kallas för. Mm. Ja, skitsamma. Men du håller ju, du bara matar på tills det tar stopp och sen bara fortsätter du. I alla fall, där har jag övat upp min biceps. Du har kört lite grenspecifikt. Nej, men det var ju långt innan, det var ju typ... as länge sedan. Ja. Nu kommer det fram. Ja, men hammer curl har kört. Jag gillar hammer curl. Ja, men det har man nytta av, har jag hört. Ja. Nackdelen var att jag har inte kört. Det fick jag reda på för att när man blir tillräckligt trött så åker handen ner och lutar sig på handen. Mm. Men då blir det den här vinkeln igen. Ja, precis. Jag har ju inte liksom tänkt på att nu ska jag hålla upp min handled utan man säger... så länge Victor kommer fram och smaker. Ja, lite så. Bara man blir stark. Ja. Men det blir ju inte i handleden då. Nej. Nej. Det syns ju ändå inte. Nej. Nej. Nej, men alltså det är ju grejer jag har aldrig haft nytta av det. Utan bara ett starkt grepp har jag haft nytta av. Ja. Men inte att vrida handleden. Det är inte så att en hantel börjar att nu ska jag vrida åt andra hållet. Men hur är det med greppstyrka? Det är sånt här jag helt tiden klickar bort. Vad fan ska jag göra? Är så dum. Han är så dum. Jo, men jag tänker så här, greppstyrka när man kör grippers och sånt där. Det är många armbrytare som är skitbra i gripper. Mm. Vad har man någon nytta av det? Just den klämstyrkan så. Att du håller fast motståndaren. Så du slipper remmar. Det är bra. Fast jag gillar ju remmar. Fast när jag liksom trycker det så när jag klämmer in hand. Ja. Då är det liksom, du skrattar ju alltid. Ja. Så det är ju psykiskt också att liksom kunna trycka sönder den andra hand. Ja. Men remma gillar jag, för att då kan ju inte ni hålla på och larva er och breda ut min handled och grejer. Då helt plötsligt får jag använda bicepsstyrkan istället på ett annat sätt. Ja. Då har jag ju lite större chans mot er. Jag har ingen större chans i remma, jag har större chans utan.
För att min handled är tydligen bättre än resten av mig. Det är ändå inte skadade alltså. Jo, de är skadade. Jag höll på att jonglera med bollklot när jag gick i 4-5 någonting. Så efter det kunde jag inte lyfta ett mjölkpaket så att de är helt slut. Andreas körde slut på sina handled genom att köra boll. Nej, jag jonglerade. Han klättrade upp för en stege, fick klättra fingrar. Nej, jag klättrade på klätterväg och fick jag klätterfinger. Var det efter typ andra gången eller? Nej, jag höll på 4 månader tror jag. Oj. Ja. Ja, jag slutade med boxning för att det var en som var jätterusen som bara skrammel och så slog han sönder min näsa fullständigt för att vi skulle bara stå och små jabba lite. Och så sa jag, slå lugnt, ja. Så fick jag in en träff och då blev han asarg. Och så när jag slutade på med glasögon efter träning och satt typ här lite, så här jättebred kran här. Och så det som fan. Ja, det var ingen större skillnad mot mig. Då vill inte jag vara med längre sedan att leka. Nej. Det är ju skitont. Ja. Men alltså, har du lyckats att skada någon eller någon skadat dig på armbrytaren? Jag har inte skadat någon. Nej. Men jag har skadats. På vilket sätt? Jag, med muskler klämdes eller någonting i min vänsterhand. Så jag fick inte träna armbrytning på några månader. Och du skitsur då? Ja, fast jag tränade ändå. Bra! Fast den var ju skadad längre, men det fick mig ta sen. Ja. Men du har ju märkt lite, när du förlorar en match, du blir ju skitsned. Ja. Du har ett jävla temperament. För jag märkte när vi skulle köra, det började bli allvar här, för jag skulle ha min revansch och du vägde att släppa den. Och när du tände till, jag tänkte fan, det här är ju nästan värre än vissa killar på gymmet. Det ska ju slåss och grejer. Hon bara dunkar ju sönder hela bordet. Och sen när jag vann... Men det står där fortfarande, det är helt... Ja. Men det är så här, när jag skulle sluta, jag var så trött så jag kunde liksom inte göra någonting. Jag skulle bara hem, mina armar fanns ingen kvar. Då håller hon fast, och trycker hon fast min tumme och säger du måste ta mig och klara mig i båda armarna, annars får det inte gå. Så jag tog ju båda armarna, tog ner den och sen gick jag. Det gillade jag inte sån. Helt vansinnig blev jag, typ sönder min tumme nästan. Ja, så nu har du armbrytartummen. Nu har jag armbrytartummen, ja. Ja, såg du inte det här klippet när han, Martin Solin körde enhandsmarklyft på 200? Jo, helt sinnessjukt. Ja. Vansinnigt, men det har man märkt för alla säger så här, ja men det är bara teknik i armbrytning. Och det trodde jag också först. Ja men det är klart det är teknik. Men, Men du behöver ju styrkan för att kunna ha tekniken. Ja, det är ju bara styrka. Mm. De som är tekniken i sig går ju att träna upp ganska snabbt. Men de som är starkast eller bäst i världen, de är ju starka och sinnessjukt. Och då får du ju tekniken att du måste med att du orkar ju hålla. Ja, men det är ju små muskler i hela armen ju. Mm. Så egentligen, anledningen till att du har så stora armar är att du har så små muskler som gör dina armar stora. Mycket, mycket småkött. Ja, jättemycket småmuskler. Ja. Ja, nej men det har man ju märkt nu där nere. Jag har ju ingen chans. Och även det här, vad hette han, lillen? 60 kilos, 15-åring. Jag har ju ingen chans när det gäller handledare och underarmar där. Men han är ju startsnabb med. Det bara smäller ju. Ja, men så segstark också. Och kan alla de här låsa? Hur låser man nu då? Jag tänkte nu också, i och med att vi kanske då eventuellt ska ställa upp i... Ni ska på val. Ja, vi får se. Han Andreas skulle fixa så att vi blir reggare. Jag vet inte om han har gjort den. Det är ju tydligen ett måste för att vi ska få vara med. Men om nu vi kommer dit, hur ska vi göra nu då? Vi ska vinna. Ja, men hur gör man det då? Hur gör man det? Alltså först låsa då. Ja. För vi kommer förmodligen hamna i underläge eftersom vi inte är så startsnabba. Mm. Bland annat. Oh, då måste vi hinna låsa dem på något sätt. Hur gör man det? Alltså hur låser man? Du kopplar ihop alla muskler i armen och i ryggen. Hur kopplar man ihop en ryggmuskel? Det får man träna. Nej, men alltså spänn till den liksom. Vi kanske skulle satsa på bodybuild-karriär först för att få muskelkontakt. För att hitta vart man spänner allting. Och sen armbrytning. Ja, du är svart. Ja, men det gör inget. Så. Du hade passat jättebra i sådana trosor. Tror du det? Mm. Ett par riktiga stringtrosor. Ja. Och stå där på scen. Jag vill inte se det, men du hade passat det. Ja. Det hade passat din image. Skitschysst. Passat dina ögon. Ja, ett par blåa. Ja. Men spänna alla muskler i hela ryggen och armen då. Fan. Det är bara det, ja. Ja, och sen så går det ju då åt rätt håll. Ja, det lärde jag mig också att när man ska vinkla hela kroppen, armen ska vara still och sen ska du bara luta dig.
Precis. Men det hjälper ju inte, eller det räcker ju inte, utan man ska ju åka ner under bordet med. Så man ska ju skada upp hela framsidan av kroppen. Nej, det behöver man inte göra. Ja, för det har man ju sett, typ Fia och Heidi när de kör, de är ju verkligen helt, fan tom vägen där, när man ser en överallt som sticker upp så här. Ja, precis. Och sen så måste du måste ner under bordet, det går inte att du bara är i sidan av bordet, utan du måste under bordet. Ja, den osynliga stolen under bordet. Ja. Jag har jätteproblem med det. Ja, jag vet inte. Fredagkvällen. Ja. Nej. Jag har skitproblem med det. Och sen så är, det var någon liten tjej där, var hon 8 år, tror jag. Emmy. Ja. Och henne fick du söka också? Nej, men det är ju för att jag... Nästan. Jag nej, men jag är mycket starkare än henne, så jag kan ju bara vinkla bak min arm så lyfter ju hela hon. Så. Hon är åtta, men vilken teknik hon har som 8-åring. Hon gör allt rätt. Hon lutar sig perfekta vinklar och ting, och det är, hon är inte så svag heller. Nej, det är hon inte. Och vad kan hon väga, 19 eller någonting? Alltså, helt sinnessjukt. Ja. Jag tänkte så här, ja men tekniken får man väl in hyfsat så här. Nej. Vansinnigt. Nej, det är helt sjukt. Så det, jag tror inte att vi vinner det här kvalet och kom till Las Vegas. Vi fick ju reda på här med att de blandade in de absolut sämsta mot de absolut bästa först. Mm. För att liksom sortera ut det här då, så att det blir jämnt sen. Vi bara, aha, schysst. Det var så här, klara, färdiga, nej, gå hem. Ja, men jag sa ju det med då att jag vet ju fortfarande inte om vi rankar som en av de bättre eller som de sämre. Tror jag att vi rankar lite längre ner. Bland de absolut sämsta i hela tävlingen. I hela världen. I hela världen. Ja. Men har du något så här tricks nu då? Några så här tjuvnyp eller någonting som man kan göra? Fusk. Ja. Hur fuskar vi till oss en finalplats här nu då? Faula ut dem då. Ja, just det. Det kan man göra. Ja. Mm. Man kan trycka armen och sånt där. Och så att de lyfter armbågen. Så att armbågen lyfts. Eller att de tjuvstartar. Men ingen ser vad som händer under bordet. Kan man sparka någon stenar på smalbenet? Eller nej, påsen. Det har jag inte gjort. Va? Eller påsen. Är det i påsen? Men får man, alltså, är det mycket psykning om man står där framme? När man säger hej och säger saker till varandra? Nej, alltså inte säger, men greppning och sånt. Men jag tänker då på det, om de ser, jag hade inte vågat sparka någon sån biff på smalbenet, namnet sa den, och bara, nej tack, förlåt, innan, ja. Ursäkta, jag ska bara sparka lite på smalbenet. Ja, helt okej. Ja, nej men, nej, jag hade inte vågat. Nej men som alltså. Typ, om man spelar hockey till exempel, då hör man ju, eller om du står väldigt nära isen, då hör man ju vad de säger till varandra. Ja. Det är ju inga snälla saker. Och sen till slut smäller du, och den som smäller den åker ut. Men jag tänker om det är någon sån på anbytarbordet. Men man står och börjar och latcha upp här handarna och grejer. Så börjar man köra några jävla kommentarer. Att ja, din fru tyckte det här också var gött. Alltså det är sån här jättekorkat. Man blir asförbannad och så vinner jag tack för det. Det är sån skitsnack jag är aldrig. Vad är det värsta du har hört då? Vilken kommentar är det värsta du har hört? Ingen. Alltså jag har inte fått någon dålig kommentar. Nej. Alltså vi, alltså svenska anbytare är väldigt snälla. Trevliga mot varandra. Alla hälsar. Det är liksom, det är schist. Ja, det är liksom lite hårt vid bordet, alltså att man är fokuserad liksom. Ja. Men sen när man har kört matchen och liksom man går av scenen, så är det bara, ah, men bra jobbat liksom. Och så går man ta en pilsner och hon är 16. Ja, alltså man är över 18 först. men så kör man inte bil sen först. Nej. Först. Det skulle Olivia aldrig göra. Aldrig. Hon skulle aldrig köra bil när hon inte har körkort och hålla åldern inne. Nej. Nu får du övningsköra. Yes. Kör du övningskör du något? Ja, det är. Vad har ni för bil? Men inte på alkoholpåverkad. Nej. Nej, jag dricker inte så. Vad har ni för bil? Pappa har en Volvo V70 någonting. Det vet han vad det är. Ja. Det är typ enda. Men Volvo är bra. Men den automaten får jag inte köra så mycket. Nej. Och sen mamma sa Peugeot och den får jag inte köra. Den gillar inte. Den har inte jag fått sätta mig framför ratten. Så jag får köra morfars bil. Och det är... Det vet jag inte. Nej, Jimmy hatar Peugeot och Renault och sådana franska bilar. Franska bilar har lite svårt för att jag. Lite svårt. Han har ju ett starkt hat mot sådana bilar. Men man ska ha Volvo. Det gillar han inte heller. Han gillar Skoda och Toyota. Skoda, och Volkswagen. Volkswagen är... Vad är de äldre? Ja. Aj, aj. Vad äldre? Vad äldre ska du vara? Ja, Tryvald, han är ju gubben här i detta rummet just nu. Han gillar gubbsnus och gubbbil. Vem är det som kör sporttag, du vill jag? Vem är det som är sopslut kroppen, du vill jag? Det är väl både och. Vem är närmast 40, du vill jag?
Ja, det är nätt och jämnt båda två. Det är inte någon som är mer eller mindre där, tycker jag. Tyst med dig. Jaha. Ja. Men vad är det, vem är den mest värsta motståndaren du har mött då? Har du mött någon sån här som du känner, det här har absolut ingenting att hämta? Amanda. Och Amanda är? En 18-åring från Skänninge. Hon är jätteduktig. Ja. SM-guldmedaljör och sånt. Mm. Ja. Då hade inte jag haft någon chans mot henne då? Nej, jag har inte det. Hade du trivat det? Nej. Inte trött nu, utan uppvärmd och fräsch. Du får väl utmana henne. Ja, om du lyssnar på det här så utmanar jag dig. Uh-huh. Amanda. Åh jävlar, jag satt mig själv till Du är så dum. Och Fia Reisik utmanar också. Ja. Och Nannestad. Och Nannestad och Jonna Blind och Martin Solin utmanar jag definitivt. Erik Wahlgren. Och... Jajamän. Jag utmanar hela armbrytareliten. Ja. Armbrytning. Har du att göra. Nu har jag att göra. Ja. Och jag tänker inte ge bort någonting, bara så ni vet. Och sen så tar... Alla ställer vi dem på en rad så att man matar efter. Och sen förlorar kör vi kära och fjädrar eller någonting. Förlorar alla matcher så kastar vi Andreas i kära och fjädrar. Nej. Oj vad du kommer coacha mig. Nej. Andreas kommer såhär smyg, bara injicera massa lustiga saker på mig varje. Vad tar de? Nej. Nej, du, vadå? Det är inte jag som förlorar i så fall. Jo, men du... Kära och fjädrar för Jimmy Tryvall. Nej. Jo, när ska du göra ditt triathlon då? När du har gjort det. Nej, jag har aldrig sagt att jag ska göra. Nej, inte jag. Blir det kära och fjädrar för dig då också? jaha. Välkvalet då, det är andra regler där jämfört med Sverige, alltså SM och sånt där. Ja, lite. Vad är det nu? För ja, det är det. Ja, jag vet ju inte ens reglerna i Sverige. Nej. Alltså, ta de svenska reglerna. Vad finns det för regler som är så här, alltså grundregel? Alltid hålla i pinnen. Den får man släppa? Nej. Alltså ett finger, alltså det kan man att fingret rör det liksom. Om man har långa naglar så bara lägger man den på så. Jag står inte någon, man har inte långa naglar. Ah, okay. Nej. Den andra armbågen ska alltid vara på kudden. Armbågskudden då. Ja. Släpper man så blir det remmar. Kör start, foul. Två foular du ute. Armbågen utanför kudden, foul. Ja. Du ska ha ner på rätt sida. Ja, det är ju rätt såklart. Men sen... Och vallkvalet, då ska du ner på fel sida. Ja, eller... Armbågen i luften, håll inte till. Nej, men de är inte riktigt lika hårda med det om man lyfter armbågen eller så. Så det är, nej, svårare att faula ut någon med det då. Men är det inte så, om jag, vi säger att vi möts i en tävling någon gång och så lyckas jag få dig, alltså medvetet, att du ska lyfta armbågen. Ja. Åker jag dit på det? Det beror nog på vad man har för domare och hur tydligt det är. Ja, man kan alltså, du tar dig till exempel och så bara flyttar jag hela mig så och rycker du till då bara för att du tar dig sin helvete. Då åker ju du på det, för att du är utanför. Nej, men alltså jag liksom... Men att jag är utanför menar du? Ja. Ja, då åker jag ju på det säkert. Ja, men det är inte populärt att göra det. Nej. Då blir man hatad. För vi representerar ju armbrytning även i våran fina hemsida här. Så det är kanske dumt att göra sig ovän. Man gör helt enligt spelreglerna. Innan man börjar, du är så duktig. Ja. Jag blir som du. Mm. Ja, men det har ju han Andreas. Han berättade att han har gjort det en gång. Ja. Så... Ska man outa det så här i radion? Han Andreas, han fuskar alltså hela tiden. Han skulle aldrig göra något fel. Forsmark. Forsmark. Skulle aldrig göra. Det var ett misstag som hände en gång. Martin Forsmark är alltså världsarks polis, kan vi säga. Ja. Uppifrån Gävle jobbarna, va? Ja, tror jag. Det var lite roligt för han, vad väger han, 160 någonstans, va? Något mer, 160. Ja, nu kanske 160. Han har vägt 165 någonstans. Ja. Och så 2 meter polis. Och då sa man det, alltså, man lägger sig ner och säger förlåt direkt. Och så sa vi det en gång att, men om vi säger att jag gör något dumt och så ser jag och springer därifrån, och då sa han det, jag har aldrig blivit ifrån sprungen. Tänk att få en 2 meters polis på 160 pannor. Han är bara lägga sig ner och säga förlåt. Ja, direkt. Hoppas på att han inte sliter sönder. Ja, precis. Det skulle Forsmark aldrig göra, Forsmark. Nej, Forsmark är väl snäll. Ja, det är. Väldigt snäll. Ja, det var en liten utstickare där. Men vi intervjuade en annan gäst en gång när vi snackade om diverse förbrytelser. Han körde för fort i trafiken och sa, vad är det mest olagliga du har gjort? Det mest olagliga, jag tror inte jag har gjort något särskilt olagligt. Hon skulle aldrig göra något olagligt. Har du kört för fort när du övningskör? Nej. Oj. Ja, det är ju inte hennes, det är ju övningsledarens. Har du snattat någonting? Nej. Pallat äpplen någon gång?
Det är nej. Så 80-tal. Ja, kanske. Har du sådana äpplen? Andreas var sån äppelgangster. Nej, det har jag aldrig pallat ett äpple i mitt liv. Nej, jag är uppvuxen i värsta äppellund. Ja. Så det finns väl ingen anledning. Man lär det från sig själv. Ja, precis. Det är klart att man inte säger det. Ens föräldrar kommer lyssna på det, fattar du väl? Ja. Nej, men något olagligt måste du ha gjort. Nej, jag tror inte. Nej. Hon är skötsam. Det är hon. Mm. Vilket är det mest olagliga du hade kunnat tänka dig göra? Rent teoretiskt. Om vi hade sagt så här att du kom på fel bana i livet och blev yrkeskriminell. Mm-hmm. Vilket hade du varit bankrånare eller yrkesmördare? Vad fan? Ja, det är lika illa båda två säkert. Så. Det var rätt svårt, tycker jag. Forsmark, hon skulle aldrig bli yrkesmördare. Nej. Får du se ut som en olycka? Precis. Men har du någon last då? Alltså, last? Ja, men alltså, du dricker inte kaffe har vi sett. Nej. Det är bra. Och du snusar inte? Nej. Inte röker? Nej. Nej, det är bra. Inte dricker alkohol? Nej. Inte popcorn? Nej. Inte chips? Nej, lite. Chips då? Onyttiga mängder choklad? Nej. Det brukar ni känna. Lagom mängder choklad. Ha en tendens. Det kan aldrig bli för mycket. Nej, det är precis. Lagom. Så är det. Ja. Men vad gillar du för, vad har du för någon grej som du brukar, som du är känd för att intaga på fredagsmyset så? Geisha. Geisha. Mm. Det är sån här, men det är lite tantchoklad eller? Säger att min fru är tant. Tack för den. Nej, men är det att hon är tant? Nej, det är Marianne jag menar. Om du köper en twistpåse, det är ju så pensionärs. Ja, nej, men jag tänkte det var Marianne. Jag är ju samma färg typ som geisha. Nej, Marianne karameller är ju vita med röda streck på, alltså förpackningen. Ja, alltså, geisha, så det är geisha rosa. Är rosa. Ja, just det. Ja. Mina barn gillar geisha med, så att de är tanten. Jo, fast det är gott, det är krisp i choklad va? Mm. Jo, men då vet jag, det är rätt gott. Gubben, du gillar såhär twistpåsar med va? Ja, bröstkarameller och värtes gillar jag. Ja, och sån här mintkyssar med Maria Lunds karameller. Jag har aldrig smakat dem. Ja, de gelé från marknaden. Ja. Eller vad heter det? Marmelad heter det. Åh, oh, det är gott. Gillar du det? Ja. Jag har aldrig vågat smaka det. Ja, men det är gott. Jag gillar marmelad. Sen brända mandlar. Åh, oh, det är gott. Jag har aldrig smakat det heller. Va? Nej. Det finns ju både de här som är lena då, så finns den här riktiga brända mandlar som är lite strävare. Ja. Alltså båda, det är som en upplevelse. Mm. Så att säga. Men är det är typ rostat i socker eller? Ja. Det är som sockerchock 5000. Ja. Nej, men det låter gott. Mm. Om det. Så geisha var din grej, ja. Yes. Har du inga andra laster? Armbrytning. Ja. Ja. Fast ingen last, det är en tillgång. Ja. Te gillar du? Ja. Det kunde du sagt en från kaffe, du har fått te. Jag vet inte. Men gillar du African rooibos? Eller kvällsro? Jag har inte druckit någon av dem. Fruktte ska det vara. Fruktte. Mm. Liptons fruktte. Mm. Citron. I löste i påse. Löste i tepåse. Alltså påste. Nej, svarta vin var det bäst. Tryval, han fick ju testa det förra gången när jag Tryval testade igen. Då så hade han ju olika tesorter under läppen. Och han fick ju plats med dem här. Alltså den syndes inte. Det är helt synd. Nej, en syndes inte. Du fick göra så här för att man skulle se. Böja huvudet bakåt. Ja. Sinnes, vet vilken grotta det är. Ja. Fattar du, jag kan gå igenom tullen med vad som helst. Ja. De bara, no, it's Swedish snus. Ja. De bara, aha. Det var det, ja, det är någon utrotningshotad papegoja eller någonting. Du bara trycker upp den. Ja, precis. Ja, det förvånar mig inte. Nej, men det är bra. Ren levnadsmänniska då. Sås, gillar du sås? Ja. Sås. Ja. Ja, just det. Rödvinsås gillar du. Ja. Det är gott. Ja, men det är ju ändå lite onyttigt. Rödvinsås. Nej. Gillar du vitvinsås? Mm. Champagnesås? Jag har nog så ätit. Vinen och gott är för jävla gott på sån choklad. Det fick jag alltid varje jul. Vinen och gott? Ja. Det är ett par som dansar vals på förpackningen. Ja. Och så är det fyrkantiga sådana. Och det är, ja, just det. Och så är det någon bitar i. Ja. Ja, det är gubbigt. Alltså, det är för gubbigt för mig. Jävlar vad jag gillar Dumle. Ja, precis. Och Dumleklubbar. Kina puffar gillar jag. Ja, men Dumleklubbar gillar jag. Ja. Det är, och sådana här Kina puffar. Och Polly. Röd Polly. Ja. Jag gillar inte mörk choklad. Så röd Polly gillar jag. Har du provat Polly Algins bil? Har du käkat den? Mm. De är fina. Jag käkar så mycket heller så jag fick träna i käken. Och så måste det vara färska då. Ja.
Fast det var Jonas Björkman var det, när vi intervjuade honom, som sa det, att det var hans favorit. Ahlgrens bilar, Polly. Jag har alltid sagt att man ska aldrig ändra ett vinnande koncept. Nej. Så jag har aldrig vågat äta någonting annat. Men sen sa ju han att vi måste ju testa det. Och då gjorde jag det. Ja. Men jag tyckte vanliga vita, eller de röda påsarna är goda ändå. Toblerone är gott nu. Ja, det är gott. De ska göra om dem. Nej. Jo, det blev för dyrt nu, så antingen fick de höja priset eller göra om. Så det blir mindre choklad i förpackningarna. Nej, det blir bra. Så istället för att de blir så här tajta, så blir det så här gap mellan dem. Inte Toblerone? Jo. Nej. Jo. Det blir vansinnigt. Ja, det blir vansinnigt bra. Vi ska ringa själv. Det blir för dyrt. Då får man köpa upp ett lager nu innan. Ja. Ja. Ja, men det är gott. Vad ska du äta i jul då? För då äter man ju mycket sånt. Det är ju nu snart, ja. Jag ska till Thailand av jul. Ja, men, då blir det nudlar. Men då fattar vad du kommer dwarfalla där nere då. Du bara, hello, ja, det gjorde till mig. Alltid typ så här, åh, vad stor du. Men sen, jag tänkte på, det finns sådana pannkakor i Thailand. Så de tar ut en sån liten minideg så. Och sen så har de massa Nutella och banan på det. Ja, det gillar du. Något sinnes. Och många sådana varje dag. Ja. Det måste testa. Skitgott är det. Vanligt folk kommer tillbaka lite smalare, mycket brunare. Ja. Kommer tillbaka jätterund och blek. Alltså, det är ungehetigt. Nej, jag satt inte inne då. Man sitter ute. Men det är skitgott. Men det är på kvällarna som man köper sånt. Ja. Och på dagen så... Det var ju hamburgerhak. Skitgott var det. Men har du varit i Thailand innan? Nej. Första gången? Ja. Nervös? Nej. Simulan Island, jag säger bara. Ja. Åk dit. Har du varit utomlands någon annan gång då? Ja då. Jag har varit i Danmark. Och 10 minuter i Norge. Ja, det är, han har aldrig varit på, du har aldrig varit på någon charterresa. Nej, fan. Vi har så mycket att se i detta avlånga land. Nej. Vi vandrade då för runt fjället från Vindelbacken. Det var asjobbigt. Ja, men det går jämfört med Thailand. Mm, absolut. Samma grej nästan. Det är så mycket att se. Ja, mygg syns i hela. Det var det i djungeln i Thailand. Det var väldigt mycket mygg med. Ja. Men nej, du måste resa lite. Jag måste väl fan ingenting. Du, sälj den där motorcykeln och res. Ta med familjen och res. Nej. Är du livrädd för flygplan? Hata flygplan. Ja. Bila till Italien. Ja, det slår jag. Motorcykel till Italien. Fattar ont i arslet sen. Ja, julben sen hela resten av sommaren. Jag vill aldrig mer höra en motorcykel i mitt liv sen. Ja, nej, men jag startar nu då. Ja, nej, men Thailand är fint. Det är gött. Fast inte mitt inne i smeten där alla turister är. Det gillar jag inte. Ja, turister är äckliga. Aslingsvärde då? Ja, men... Ja. Jag gillar mer Disneyland faktiskt, Paris. En Astrid. Mycket mer. Jag har varit på båda. Astrid Lindgren i Sverige är inte mycket för. Legoland är mycket bättre. Ja, men du har inte varit det senaste året. Nej. Det är en jävla skillnad kan jag säga. Ja. Oj. Ja, men det är det. Men då ska jag åka dit då? Ja. Ja. Ta med Gabriel. Han hatar ju Astrid Lindgren. Jaha. Det är ingen riktig smålängd där inte. Nej. Men alltså, Astrid Lindgren, jag tycker det är överskattat. Disney är jag mycket för. Du sitter alltså och kastar bajs på våra nationalklenoder här. Nej, alltså jag inser ju vilken geni hon var. Hon var ju en mysig så. Det är det största vi har ifrån, förutom att Thomas Ravelli födde Vimby också. Det är det största vi har. Från Vimby, ja. Ja. Ja, det är klart det största från Vimby. Ja. Det är inte okej. Det är inte okej. Ta tillbaks. Nej. Okej, men jag tycker faktiskt att det var bra att hon får pryda 20-lappen. Ja. Det tycker jag. Ja. Är jag förlåten nu? Nej. Forsmark. Ja. Men ska vi gå tillbaka till armbrytare? Ja, det blir så dålig stämning nu. Vilka övningar på gymmet kör du för att träna just för armbrytning? Det mesta. Alltså... Nej, men... Knäböj. Nej. Marklyft. Nej. Bänkpress. Nej. Bicepscurl. Handledscurl. Hur mycket kör du på det? Handledskör. Mm. Kör du med skivstång då eller? Ja. Usch vad jobbigt det var. Ja, vad är det jag visade dig? Ja. Hon visade, men hon körde bara med stången då. Så skulle jag testa. Det var lite lätt. Alltså jag kommer inte upp längre än så. Ser du? Jag kan så på det hållet, men jag kan inte liksom uppåt så. Fast hur kastar du? Ja. Eller nej, men... Ja. Men kör ni, för jag brukar köra och så gå upp och sen går ner så rullar jag ner med fingrarna sen upp igen. Är det bra att göra det för andra? Ja, det kan nog vara. Jag gör inte, jag går bara rakt ut och så upp. Ja, du går aldrig ända ner? Nej, det gör jag på den andra. Då kör jag den här bågen. Ja. Och så längst upp så går jag.
hela vägen ner. Bågen. Jag vet inte vad den heter. Du menar kabelmaskinen? Ja. Där, då. Säkert. Ja. Men Fat Grips kör du inte med? För det har jag frågat dig. Varför kör du inte med? Varför kör du inte med tjocka handtag? Jag vet inte, jag har inte införskaffat med det. Nej. För. Har du testat Rolling Thunder någon gång? Det är ett sånt tjockt handtag, det är ett sånt rulla. Då ska jag ta med ett sånt handtag till dig nästa gång. Så ska vi se vad hon tar det. Ja, har du sånt riktigt Arne Persson? Nej, den har jag inte. Jag har en vanlig... Den gamla modellen? Nej, den nya modellen av Rolling Thunder, officiellt. Ja, den har jag. Så då ska vi se vad du tar det. Har du sånt hemma med den? Ja. Varför har du inte sagt det? Varför ska jag säga det? Jag har använt det till Max Grip Challenge första åren nu. Vi måste åka träna tillsammans och köra den. Ja, det är skittråkigt. Jag vill bara se vem som lyfter mest. Ja, men snälla någon. Allt är tävling. Ja, men på att tala om att Jimmy Tryvall är dum då, ska vi köra ett Tryvall-test nu då? Har du suttit klar på den snusen? Nej. Jo, ut och spotta ut den. För nu ska vi hämta Tryvall-testen här. Snus. Vi ska köra lite Tryvall-testen nu. Mm. Vi har ju framför oss nu lite oliver. Och det blir grönsakshyllan med det. Ja, gröna oliver ska du testa som snusersättning. Ja. Bra, Andreas. Ja, tre oliver får väl räcka då. Ja. Du får ju plats med 6-7 stycken. Jag kommer äta upp mig sen för det är så gött. Ja, fast det får du inte. Du måste ta dem under läppen. Skillnaden, det här behöver inte spotta ut sen. Nej, det är sant. Ja. Upp nu då. Upp med den. Ja. Ja, men kan jag. Jävla blöta då. Det går inte. Ja, men du får plats med mycket fler än så. Ska du inte fler? Nej. Ja. Nej, men en tredje han viker iväg här. Jävla salt då. Han ger sig iväg. Ja. Jävla gott då. Ja, men det här gillar du, eller? Det här var gott. Är det här, om du jämför med snus nu då? Nej. Alltså. Vi tar bort en tredje där. Så. Okej. Där höjde jag. Och vad jag älskar den här programpunkten. Ja. Nu? Ja. Mm. Men hur känns det då? Vad är konsistens, smak? En välbakad lös. Typ röda lacket. Ja. Så inte räcker så mycket. Nej. Det är de man kan typ studsa med. Ja. Men alltså kompliment för att ha något under läppen, helt klart. Ja. Alltså storleken. Ja. Fast han ger, så fort man flinar någonting så ger han sig iväg. För den är ju hard. Tre oliver var alltså... Ja, det var en för mycket för de ger sig iväg för mycket. Ja. Men två har två. Ja. En på varje sida strängen. Och det funkar? Ja. Ja, han sitter still. Ja. Betyg nu då? Ja, nej, men alltså man kan ju äta upp en med. Det är det som är fördelen, så jag tycker han får en stark 4. En stark 4? Är det här bättre än kvällsro? Ja, men det tycker jag. För att den är inte så sträv, gör inte ont. Nej. Nackdelen är att den flyger iväg. Men alltså utfyllnads, ja, helt klart. Bra, smak bra, du kan äta upp en efteråt. Ja. Så jag får en 4. Är det någonting du skulle kunna ersätta vanlig snus med? Nej. Det här skulle ju till och med du kunna köra ju. Det är ju barnvänligt. Sitta med en oliv under överläppen. Ja, kolla på TV eller någonting. Hem till gården. Framtidsplanen för dig nu då? Vad har du för tävlingar i sikte och hur ska du komma dit? På säga. Ja, nästa är väl SM. Mm. Så jag vill bara sikta på det. När är SM och vart? Uppåt landet är det. Ja, Örnsköldsvik tror jag. Åh fy fan, och där finns det kronor. Mm. Men du är ju nära nu. Ja. Så nu ska du träna jävlar. Precis. Mm. Ja, och äta lite mer än 1200 kalorier. Nej. Det är banten inne. Nu ska du ha en minus 50 kilos klassen. Nej, minus 70. Ja. Och nu idag väger du in på? 75 kanske. Ja, men det går ju fort. Herregud. Det är ju bara ett toalettbesök och sen så jogga till bilen när du ska upp. Det är typ det. Ja. Nej, men drick ett stort glas vatten innan varje måltid. Mm. Det är bra tips. Sen kan man svulla familjepizza och allt möjligt efter. Ja, för du är med redan mätt. Ja, precis. Ja.
Ja, nej, men vi ska inte hålla dig kvar mycket längre. Jag vet att du har lite bråttom härifrån sen. Så... Och det är skola imorgon. Och... Ja, precis. Ja. Det var riktigt kul att köta med dig. Ja, det var kul att ha med. Och så ses om inte annat vid Almbrytarklubben. Ja, jag och Andreas. Ja, det får vi göra någon gång. Ja. Någon gång. Snart. Ja. Någon gång snart. Ja. Jag kommer dit i vilket fall. Mm. Ja. Grabben. Så ska jag bli lite duktig någon gång också. Men ja. Finns det något hopp för oss överhuvudtaget om vi börjar helt satsa på det här? Ja då. Gud, för han också. Ja, man vill. Fast du har ju bättre teknik än vi har. Ja, precis. Jag har bättre kontroll på mig. Jag var starkare. Ja. Men styrka kan man alltid träna upp. Ja. Det är svårare med kontroll. Ja. Du kör. Ja, stort tack för att du var med och på återseende. Stort lycka till. Lycka till med allt, ja. Ja. Ha det bra. Hej, hej. Ja, hej. Max Styrka Radio. Nu har hon lämnat oss. Så, ja. Nej, men. Inte så. Alltså, nej, hon har gått hem. Hon har gått hem. Ja. Ja. Hennes skjuts väntade. Ja, precis. Hon är väldigt stark. Ja. Faktiskt. Vi känner ju, jag vet inte vad man kallar den här övningen vi gjorde ute i hallen nu. Nej, det är inte jag heller, någon form av dragkamp. Ja. Men alltså, hon hade 43 i skor. Ja. Var det 43, 44 sa hon? Ja, 42, 43. 42, 43. Alltså, 43 i skor. Ja. Som 16-årig tjej. Och närmare än 80. Ja. Det är stabil pjäs. Mycket stabil och armar därefter. Fatta hur stark hon kan bli. Hur stark hon är. Vi måste få över henne på Strongwoman. Alltså, nej, men hon är ju asbra i armbrytning. Ja, men det också. Ja, ja. Ja, inte över, men att hon gör, ja, hon gör en fia helt enkelt. Mm. För att hur långt hon skulle komma. Ja, det tror jag. Hon har anlag för det. Ja. Vi önskar henne verkligen all lycka i tävlingen. Definitivt. Ja. På tal om tävlingen nu då. Fitnessfestivalen nu till helgen här. Jävla fitta vi. Ja. Inte så va? Nej. Men Max Grip Challenge. Icke att missa. Nej, har ni inte anmält er till den så är det inte för sent än, utan ni kan göra på info@maxstyrka.se eller på plats. Eller på plats, eller så finns det en liten anmälnings formulär på maxstyrka.se också. Mm. Men kom gärna fram, det är inte för sent att anmäla sig på plats. Både på lördagen och lite tidigare på söndagen. Mm. Vilken så, tid på söndagen är det? Klockan 12. Klockan 12. På aktivitetsscenen. Vad har vi för priser? Bälten från Wallanders. Yes. Går igen till de som vinner. Ja, och dam och herrklass. Ja. Har de vunnit så redan så kommer det bältet att gå till den närmst vinnaren som inte har fått ett bälte innan. Ja, just det. För att det är onödigt att ha flera sådana bälten. Ja. Sen är det lite kosttillskott från Muskelbygget med. Ja, muskelbygget.se. Ja, precis. Ja. Så bra priser i år igen. Mycket bra. Så hoppas vi att det kommer många dit och tävlar. Mm. Och pokaler självklart då. Yes. Och ära. Ja, det är biggest grepp. Mm. Do it bara. Ja, och vi kommer ju också finnas i en monter där. Mm. Och dela monter tillsammans med Sweden Barbell Club heter de. Ja. Det är det gymmet som Axklo brukar träna på. Ja, just det. Matti Görlén bland annat är det som har den. Ja. Gamla strongman-räven där. Precis. Så där kommer vi vara lördag och söndag. Ja, precis. Så kom gärna fram och köta. Yes. Och tala om att ni är starkare Andreas. Ja, lyfter med Andreas. Vi kan ju kolla det. Ja, och glöm inte på era Instagram-bilder och allting när du lyfter och skriver hashtag stark Andreas. Ja, det är den här folkrörelsen som du har. Och hashtag maxstyrka. Och sen så har ni något förslag nu då på vad Jimmy Tryvall kan stoppa under käften här? Eller i käften. Under käften. Under käften, under läppen, i käften. Idag var vi ju snälla när du fick lite oliver som du gillar. Ja, men vi provade ju faktiskt kaffe, men det blir ju bara mjöl av det. Det går liksom inte. Jo, bönor. Jag tänker inte trycka på ett helt kaffefilter. Du får plats, det är inga problem. Jag har plats, får vi men... Nej, vi kaffe se. Ska drickas, inte snusas. Nej, men lite olika former av kryddor och sånt där kommer det bli. Svartpepparkorn och sånt. Som du ska... Vi får se.
Nej, men det kommer bli kul med fitnessfestivalen i alla fall. Ja. Ja, det skulle bli. Och det här välkvalet då. Ja. Allting hänger nu egentligen på att han Andreas då, som är ordförande och tränaren här nere på armbrytarklubben, att han hinner regga oss. För man måste vara reggad. Men är det han som skriver in oss till väl också då? Nej, det får vi själva göra. Men jag har sagt till Axel att han ska ha det öppet. Och i om annars fall så ska vi möta varandra i vilket fall som helst. Ja, det kan vi väl göra. Ja. Jag väger då. Men du spelar ju också, jag sa, du sa att du är starkare med armbrytning. Ja, det är då jag. Pratar vi inte ens vikter. Jag är tyst med det. Du ska möta Fira Isik med där uppe. Ja. Jag ska möta alla. Fast det får du göra efter tävlingens slut då. Ja. Och efter att hon har varit med i Max Grip Challenge. Ja. Ja, vi ska inte trötta ut henne i onödan för det blir tufft för henne. Ja. Eller? Precis. Ska inte du vara med i Max Grip Challenge? Nej. Varför? Nej. Men varför? Det är synd att jag ska vinna våra egna tävling. Nej, jag ska inte. Nej, jag ska inte vara med. Ja. Jag har alldeles för dåligt grepp nu. Alltså? Ja. Men det är bättre än Andreas. Vad ska du göra nu i denna veckan? Tills fitnessfestivalen. Vi spelar in detta på måndag. Ja, det blir som vanligt. Träna och jobba. Mm. I princip. Dagarna ut och in. Sen bär du väl av till Stockholm. Mm. Stockholm. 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 Jag har som åka till Fjärdträsk. Forsmark, det skulle vi aldrig säga då. Nej. Nej, det är väl det de säger uppe utan, i landet. Ja, där Forsmark kommer från. Ja, precis. Ja. Så vi ska väl ta och knyta ihop säcken och ta hand om er där ute. Jag stämplar ut och går hem. Nej, du får säga den repliken, det är ju din. Ja, säg din första då. Ja, nu knyter vi ihop det här avsnittet nu då. Och ta hand om varandra ute. Ja. Vad tror du att folk tänker när du säger så? Alltså, tänker du så att det är massa människor där ute som inte hade tagit hand om varandra om du inte hade sagt det? Eller vad? Nej, men det är bara en liten uppmaning att ta hand om mina nära och kära. Ja. Alltså, ställ upp om de behöver hjälp och så kommer ni få hjälp själva sen. Men tala om för varandra att ni tycker om varandra och att ni är fina och glada och trevliga och... Alltså, gör tillvaron trevligare. Ja. Sprid glädje. Jag tycker om dig, Tryvall. Ja, jag tycker om dig, Andreas. Fast du är så dum. Ja, fast du är så klen. Ja, nej men ni får ha det så bra. Tack för att ni har lyssnat. Varsågod, eller tack. Och hoppas ni lyssnar nästa vecka också. Ja, det hoppas jag. Ska vi göra så att vi tar med micken upp till Stockholm och ser om vi kan få någon intervju där på plats? Ja, då får du fixa din jävla skräpdator. Ja. För den är hashtag sopslut. Ja. Jävlar vad det kliar i ögonen. Det är helt sinnessjukt i hela huvudet. Ja. I ögonen. Ja. Ha det så bra nu, alla människor. Ja, vi hörs och syns. Ses och hörs. Ha det hej då. Då. Hej. Tala om för varandra att ni tycker om varandra och att ni är bättre än Andreas.